Jag hade egentligen tänkt gå ut och gå nu på morgonen. Jag var rätt taggad på det faktiskt. Men det är snöstorm. Så nu är jag inte lika taggad på att gå ut längre. Jag tvättade mina sminkborstar för typ 2 dagar sedan. Som har legat här på tork. Och jag har även så här. Alltså jag har en hel låda i kontoret med bara sminkborstar. Jag använder liksom inte alla. Men jag kom på att jag typ så här saknade vissa. Så jag tog fram lite fler. Typ de här 3 till foundation. Den här. Den till foundation tog jag också fram. Sen tog jag fram lite fler ögonpenslar. Men frågan är om alla får plats. Det blir liksom ganska många. Det blir väldigt fullt om man ser typ inte ögonpenslarna. Men ja, jag tror det funkar. Jag testade en sminkning med en ögonskuggspray som jag aldrig använder. Och alltså, jag har så mycket glitter under ögonen. Så jag överväger att tvätta av det här och börja om från början. För att det här ser för jävligt ut. Alltså... vad ledsen jag blev. Jag fortsätter och idag ska jag testa den här från L'Oreal. Jag gillar att alltid börja med mina nedre fransar. Alltså jag fick ta bort min foundation här under liksom. Gjorde om den, men det fortsätter falla ner från ögonen. Så om ni undrar varför jag har glitter i hela ansiktet, så vet ni varför. Jag kommer aldrig använda den här ögonskuggan igen. Jag ska ta och organisera här i köket, för jag har ett skåp som jag behöver rensa och göra om en massa. För att vi har grejer som ska in i skåpet som inte får plats just nu. Men Sebbe jobbar hemifrån idag för att han kan inte ta sig till jobbet. Vi hade lite otur igår och vår bil är totalt förstörd. Jag tror jag ska ut och gå senare så då kan jag visa hur bilen ser ut. Men vi kan inte använda den. Så sen vi jobbar hemifrån och han har suttit i möte och sånt här skit. Så då kan jag liksom inte spela in för att jag kan inte låta och jag kan inte ha med hans möte i min vlogg. Men nu är det lunchdags. Jag brukar äta lite senare men jag tänker att jag ska äta tillsammans med Sebbe. Och jag har gjort så goda lunchlådor. Jag har ris med halloumi stroganoff som jag lagade igår. Och det här, alltså det var så sjukt gott. Jag fick äta själv ändå. Sebbe, vad gör du för någonting? Nej, jag fick tomat på mina byxor. Det var inte så bra. Varför ville du inte äta med mig? Du skulle kolla på... Vänta, nu uppdaterar jag precis. Okej, ja. Det var viktigt. Viktigare än din sambo. Jag får sitta här och äta lunch helt ensam. Och bara för att jag fick göra det så spillde jag tomat på mina byxor. Du kan ju göra så här. Du kan ju berätta om hur du inte vet att jag ska jobba hemifrån. För att jag är jobbig eller något. För att jag finns. Men du är jobbig. Vi var ju på Grekos i helgen. Så jag har hela den här påsen med så här grejer till köket. Lite soppåsar och bakplåtspapper och sånt här som behövs förvaras någonstans. Det här skåpet här. Ska vara ett sånt här skåp med såna grejer i. Men som ni kan se, alltså här är full kaos. Så fort någon av oss öppnar det här skåpet så ramlar det typ alltid ut en glasbok. Så jag behöver verkligen sortera här igen. Jag tror det är... Alltså det är mer än ett år sedan jag gjorde det sist. Och vi har liksom redan väldigt dåligt med förvaring i köket. Liksom till att börja med. Och det blir ännu värre när...
det liksom är så här oorganiserat. För då tar sakerna upp mycket mer plats än vad de borde göra. Jag har ju redan fixat några skåp där. Satan vad det snurrar nu. Men jag har redan tagit några skåp och det har blivit så mycket bättre och vi har så mycket mer plats. Så jag liksom behöver fortsätta och försöka optimera platsen i köket. Kolla snön! Alltså det är så mycket mer snö i verkligheten. Hallå! Så här har vi vårt före. Och min tanke är ju att mer organisera här. Ha lite mer ordning bland alla liksom glasburkar. Och sen ha en hylla med alla så här påfyllnadsgrejer som påsar och bakplåtspapper och sådana saker. Alltså jag skulle vilja säga att jag vill ha den hyllan ner. Men jag tror det är bättre att typ burkarna står där. Men typ jag når knappt upp här. Jag är så kort. Så jag vill kunna nå det. Men sen samtidigt, alltså jag når knappt ens in på den här andra hyllan. Så det är lite så, det kvittar typ var de står för att jag når ändå inte. Jag får klättra upp på en liten pall. Så här uppe har vi så här vår plankstegsgrejer. Och det tänker jag att det kan stå kvar här. För det är liksom ingenting som vi använder så här jätteofta. Så de står bra där. Sen så såg jag här att här även är lite så här bakformar. Men det kanske jag inte vill ha där för att jag hade helt glömt bort att de här fanns. Så vi har lite så här aluminiumfolieformar. Och det är liksom ingenting som vi använder ofta. En katt har bitit hål här. Så de tänker jag att de kan stå här uppe. Så på den här hyllan tänker jag att jag ska ha alla så här påfyllnadsgrejer. Jag tror det blir bra. Jag har en oöppnad förpackning med tändstickor. För att alla våra tändare har slutat fungera. Eller gasen har tagit slut. Så jag behöver typ två stycken. Som vi liksom kan använda. Sen får resten ligga här. Vi har såna här plastpåsar. Så. Här är en hel burk med äggskal. Jag hade ingen aning, men det är bra för det använder jag i jorden för till mina växter där ute för naturlig gödning. Så på det här hyllplanet så tänker jag att jag ska ställa glasburkarna. Och jag sparar ju alltid på glasburkar för att det är bra att ha om man till exempel behöver frysa in någonting eller lägga in någonting i kylskåpet. Så att använda typ som matlådor. Eller om man typ gör sylt eller något annat så finns det att ta av. Så här är lite så här ljus till tårta. Lite sugrör, servetter och engångstallrikar. Så här har vi en sån här bok med lite allt möjligt i, mest kvitto liksom. Och saker som vi ska komma ihåg att vi har kvitto på. Och så har vi soppåsar och bajspåsar, så här enkelt att komma åt. Vi lägger tändstickorna här också. Och nu är här nästan en hel hylla. Tum. Men jag har lite sådana här bakgrejer kvar. Så det tänker jag få stå här. Jag har de här bivaxdukarna. De kan också vara här. Så kan vi sätta in brödkorgen här också. Sebes samarin, den får också stå så här framme liksom. Så för att han tar det här varje kväll. Sen har jag så här bivax. För att göra bivaxdukar. Så jag tänker att de får stå här inne också. Jag känner typ att jag vill flytta ner det här. Det kan stå här istället. Så är det liksom lätt tillgängligt. Och även den här boken. För att vi har fler glasburkar.
som vi liksom använder just nu, så när de blir tvättade och behöver sättas någonstans, så är där hela denna hyllan. Och det är typ allt. Så får vi se hur länge det håller sig så här. Det här är liksom så här the state of vårt kök just nu. Alltså det är så hemskt. Men alltså det är så svårt att hålla alltså ordning och reda i det här jävla rummet. Nu hittar jag fler bajspåsar här också. Alltså jag har inte plats till alla grejer. Det är ju så man får det att bli väldigt stökigt. Det är att ha mycket saker som inte får plats någonstans. Vi har ju så här rensat ut onödiga grejer som vi inte behöver. Så det som är här är ju faktiskt saker som vi vill ha och som vi använder. Så vi behöver ju egentligen mer plats och mer förvaring. Så den här hyllan som jag satte här, alltså den här var egentligen provisorisk. Den skulle inte stå här permanent. Utan det var för att vi inte hade någon plats att ha vår mat. Men, alltså vi måste ha den hyllan här för annars är det, alltså här är ju liksom inget skafferi. Och det här är ju egentligen städskåpet liksom. Här är egentligen så att där man ska ha dammsugaren och sånt. Men vi har inte städgrejer här för då har vi inte plats med. Så den här måste ju vara här. Så jag har tänkt, inte just nu men sen så ska vi köpa fler såna här. Typ 2 till såna här stora som vi kan ha ris i. Just nu har vi ris i dem men de är lite små. Sen hade vi behövt köpa några fler. Typ i den här storleken och den här storleken. För att vi har lite mer saker som hade kunnat helt över och ställas här. Så tänk här sen att det står lite mer bättre. Och här är lite mer burkar. Och så flytta in dem där i skåp. Det ska inte vara där. Det där ska inte vara där. Jag kom på en annan grej som jag också hade velat ha mer av. Det är såna här plastlådor som vi har. Den här stora vita och sen över den lilla vita där uppe. Jag hade velat ha fler sådana. För då hade vi kunnat använda dem som i det skåpet som vi organiserar nu. Att lägga typ alla påsar och sånt i. För det är mycket lättare att så här, man öppnar så här. Man når inte riktigt upp. Det är mycket lättare att bara dra ut en låda så här. Sätta den på bordet. Ta vad man ska ha och sätta tillbaka. Jag tycker att det håller sig organiserat mycket lättare. Just för att jag är en sån här person, alltså om det inte är enkelt för mig att lägga tillbaka någonting, så kommer jag bara slänga in det och så blir det så starkt på 5 sekunder igen. Så jag behöver liksom såna här grejer som underlättar, som faktiskt gör att jag lägger tillbaka saker där de ska vara. För att bara är det så här öppet i ett skåp, så kommer jag bara slänga in det för att jag vill bara att det ska gå snabbt undan när jag ska lägga in saker. Om ni är som mig och har svårt att hålla det organiserat, så sådana lådor är verkligen jättehjälpsamma. Just för att man kan ta ut dem och så får man också en överblick över allt som är i lådan. Och sen kan man bara sätta tillbaka lådan igen. Så jättetips, det skulle jag vilja ha i det skåpet också. Och i många fler skåp. Det är väldigt skillnad i vädret. Förra veckan var det asvarmt, över 50 grader på vår balkong. Nu har jag på mig jättemycket kläder och det är snöstorm. Nu har det börjat så här regnsnöa. Jag gick ut för att solen sken och det såg ut som det blev bättre. Men nu har det blivit mycket sämre väder igen. Kul. Nu ska ni få se bilen också. Ni kan se redan här. Motorhuven står rätt upp så här. Det är för att alltså den har liksom blivit ihoptryckt så att den har tryckts uppåt och det går inte att stänga den. Nu är det lite snö på som man ser inte så bra, men här, hela här ni kan se helt inbocklad. Alltså den här delen ska jag gå ut hit, så hela den här biten är ju intryckt. Ni ser här hela så här, plasten här ska ju sitta ihop. Den är helt hård. Alltså allt det här är helt löst.
här också helt förstört. Hela den här biten på bilen här är helt lös. Sen att liksom hamnat av. Här ska sitta ett sånt här emblem där det står Dasha. Den har ramlat av helt. Här ser ni att det är helt sönder. Så ja. Totalt förstört. Alltså hela så här framsidan av bilen är lös. Och då undrar ni säkert hur det hände. Och det var igår. Sebbe körde hem från jobbet. Han kom i gatan här. Alltså rak gata. Så. Han såg att det stod en sån här lite mindre lastbil still mitt på vägen. Sebbe saktade ju in och stannade bilen typ såhär 3-4 meter ifrån. Och han i lastbilen kollar ju inte bakåt innan han börjar backa eller något sånt här. Så han börjar ju backa och han backade ganska snabbt. Så liksom så här, Sebbe han liksom inte backar han också. Det Sebbe han gjorde var att tuta. Han fortsatte ändå backa. Och sen liksom backade han in i vår bil då. Och hela bilen flyttade på sig. Så att han backade ganska snabbt. För liksom så här, när Sebbe skrev så här, jag har blivit påbackad. Så tänkte jag så här, ja men det har väl skrapats av lite för mycket bil eller någonting. Det kan inte vara så farligt. Men hela jävla bilen är förstörd. Ja, alltså det var ändå typ så här, kanske 15 kilometer i timmen han backade på. Det gör ju ganska mycket när det är liksom en typ en lastbil och en liten bil. Så det var det som hände. Vi kan ju inte använda den för att vi är rädda att bitar av bilen ska ramla av när vi kör. Men vi har anmält det. Vi har bokat för skadebesiktning som ska göras imorgon. Så får vi se vad verkstaden säger. Men det är bara så jävla tråkigt för att då kommer vi inte ha någon bil och det är liksom så här, det kan ta flera månader och det kan ta ett år innan den blir fixad, om den ska bli fixad. För att det är ju ont om bildelar och sånt här, det tar ju liksom typ ett år att få en ny bil. Så det är ju sådana grejer man måste vänta på. Skitet kanske behöver skrotas eller någonting, alltså man vet ju inte. Vi vet liksom inte hur mycket det kommer att kosta. Och man kan ju få så här hyrbil genom försäkringen, men de betalar bara 75% för det och vi har liksom inte råd med det. Så då blir vi helt utan bil och det är inte hela världen för Sebbe, för han kan ju ta bussen. Men det blir så jävla jobbigt, så säger jag ingenting. Det blir så jävla jobbigt när man får köra och handla och sånt, det är svårt. Och vi har ingen cykel. Pengar och det är liksom inte någonting som vi så här, har planerat att vi ska betala för. Alltså det är bara tråkigt för att det blir så himla mycket extra utgifter. Och det är liksom, vi har ju bilar för att det är smidigt att ha bil. Så det är bara så här, det är inte hela världen, men det är jobbigt. Och som sagt, vi vet liksom inte vad vi kommer att behöva betala och såna här saker. Så det är jävligt tråkigt att det hände och det är helt sinnessjukt att man kör en jävla minilastbil och inte kollar bakåt när man backar. Och det är inte så att det är så här skymd syn eller någonting, utan det är en helt öppen gata man ser bakåt bara man tittar bak. Det är det som har hänt med vår lilla bil. Och vädret blev skit nu. Det är typ snöstorm. Jag ska ta och fixa mina naglar nu för att jag har haft den här designen i mer än 2 veckor. De börjar se lite slitna ut. Jag tycker även att de har blivit lite väl långa. Så här, när jag sminkar mig och ska liksom så här blanda in min primer så slår liksom naglarna i här vid näsan och jag drar av all min foundation. Så jag kommer liksom inte åt, som är lite opraktiska. Så jag ska göra dem lite kortare och så tror jag att jag ska göra bara en fransk manikyr. Jag tycker det ser så fräscht ut.
Mina naglar är färdiga nu. Alltså om ni hör jättehög musik så är det för att Sebbe duschar. Och då ska han alltid lyssna på oss hög musik. Jättejobbigt beteende. Men jag blir nöjd med mina naglar. De känns jättefräscha. De är mycket, mycket kortare än vad de var innan. Vi ska ta och äta. Och den här veckan så äter vi burgare. Jag hade massa vegoburgare. Och Sebbe hade massa köttburgare. Och jag håller på att försöka rensa frysen lite. Så det blev veckans mat. Jag måste ta resten av disken här också sen. Jag vill verkligen inte. Jag var nere och slängde kattbajset nu efter att jag hade rensat lådan. Och alltså det var kaos i vårt sovrum. Nej, soprum. Alltså det låg saker över hela golvet. Jag ska faktiskt testa ett sånt här choklad nu. Det här är NYX Dark Chocolate. Och det här kan vara gott och det här kan vara jätteäckligt. Det är inget socker, ingen palmolja, ingen gluten. Så. Alltså det smakar inte så mycket kakao. 59% minimum. Får man ens lov att kalla det mörkt choklad om det är under 70%. Jag tror det är som gör att det inte är så här. Alltså det var gott men inte så här lika gott som mörk choklad. Men jag tror den är för söt. För mörk choklad är oftast inte så sött. Men den här är det. Så jag tror nog det är det som gör det. Att den är lite väl söt. Men helt okej. Och den är ganska så här typ mjuk inuti. Alltså inte som en mousse men lite så. Jag ska ta mitt smink men jag måste bara spela in sista delen av TikToken som jag har spelat in idag där jag testar den här mascaran som jag har använt. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!